Ja, sändning har vi. Varmt välkommen till den här fantastiska vigselakten som just är avslutat. Inte ett öga var torrt, åtminstone inte på Ola Eriksson. Make sen 10 minuter tillbaka. Och frågan är, hur känns det? Fantastiskt. Vad var det bästa? Sången. Ja. Och det sämsta? Tårarna var jävligt jobbigt. Vad säger fru Erik? Nej, så länge. Hur länge tog det? 24 år. 24 år? Mm. Ja. De här 24 åren har du tränat bra på att vara en duktig fru. Nej. Att bli vara en duktig blivande fru. Nej, men nu ska jag börja. Jaha, vad tränar du? Och vad tar du först? Torka tårarna. Och ikväll blir det korrekt loka på bordet? Ja. Nej, det blir nog en hel del skola. Just det. Det finns också alkoholfri alternativ vill jag säga till de som kommer att titta på det här i framtiden. Det var mycket korrekt hela vägen, det lovar jag. Vill ni hälsa något till varandra nu? Mm, usch, snusk.